Det är en 80-talsvibbar uppstod eftersom man inte sedan 1981 fått handfasta bevis på främmande ubåtar i Sverige. Och den ryska U-137 på egen hand rände på grund. Men nu kanske, särskilt som man även påstod att det skickats ett nödsamtal från något under ytan till den ryska enklaven Kaliningrad på andra sidan Östersjön. En skadad ubåt. Marinen satt in vad man hade med stoltheten på den här sidan. Men förgäves. Istället bilden rök upp. En privatperson hade tagit den på ett föremål ute i vattnet. En bil som försvarsmakten har beslutat sig för att offentliggöra. Och den är en gödom på vad den var tagen i syfte att hitta. Bilden är givetvis av operationen fortsätter. Bilden av en suddig, mystisk, mörk man på en strand långt mot havet. Hade besättningen på den eventuella ubåten hoppat i land. Men det var bara som TV4-nyheterna själva kunde avslöja Ove från Sandhamn som fastnat på bilden. Men sökande fortsatte ytterligare två dagar, just det som det hette, ingen fas. Sökandet avbröts inte heller den här gången, hittar man. Ja, Ulf, beskedet idag innebär naturligtvis mer pengar. Försvaret har redan fått mer pengar i det budgetförslag som ligger på riksdagens bord som ska upp till beslut 3 december. Nu vet vi ännu inte hur den budgetomröstningen slutar, men klart är att partier tycker att försvaret ska få ökade anslag. Jag tror att om det är ytterligare höjningar av anslagen i den försvarspolitiska propositionen som ska läggas fram i mars och nästa år. Vad kommer man satsa på då? Ja, det mest akuta är inköp av nya helikoptrar som är utrustade för ubåtsjakt. Den här sådana helikoptrar idag och de nya som har beställts som är kroniskt försenade. Den här nya helikopterfärden är en skandal. De måste göras upp till. Jag tror också att det blir mer pengar till övningar och att det kommer fortsatt debatt om att återinföra värnplikt och även debatt om det svenska landet. Ja, det tror jag. Det måste vara något vidare bilder lite grann. Jag träffade gästerna på presskonferensen tillsammans med mindre antal journalister på TT här i Stockholm. Och han talade om ganska mycket fortfarande utan att peka ut Ryssland om Rysslands Ryssland och deras sjätte generationens krig som inte är fred och inte krig. Men där Ryssland, framförallt i Ukraina, agerar